Keep the town moving, ultimate driving. Du kan till och med köra en buss fylld av pengar. Ultimate driving, no, 245% more jailbreaks. Mm. Why not take a vacation? Fan, vi kör. Mm. Jag har alltid velat råna en bank och sen ta en vacation efteråt. Ja, alltså, men det är det man gör. Vad fan ska man... Ja, nu mördar inte vi folk utan nu... Eller vi rånar inte folk utan vi hade ihjäl dem helt utan anledning bara. Ja, jo, men vi var assassins. Men det är som det här spelet, alltså You Make the Game, Roblox You Make the Game, det är inget annat. Man kan inte använda det till något annat. You Make the Game, alltså går du till en restaurang, de kommer aldrig ge dig rå kyckling på en tallrik. Och säga, ah, du får laga själv. Det finns ingen. Fast i vissa så ger de ju rå kyckling och så ska man gå till en bardisk och så ska de koka. Sen lämnar de tillbaka kycklingen på samma tallrik. Så man får så här grillad kyckling fast indränkt i en massa rå kycklingsaft. Ja, det är sant. Okej, okay. Join game eller about game? About game, vad fan är det för jävla spel ska vi säga? Ja, about. Okay, Ultimate Driving Westover is a part of Ultimate Driving Universe UDU. This is a free roaming game centered around exploring a massive map comprised of stunning environments and the most realistic road systems on Roblox. Regular players can purchase vehicles using money earned by simply driving around. Ah, vi tjänar pengar att bara köra bil. Holy shit. Okej, okay, join game då. Ja, fan, vi kör. Jag behöver inte läsa mer. Jag tjänar pengar att spela spelet. Oh, vi har varsin iglo. Oh shit. Okej, okay, vi har en karta nere hörnet. Det är värsta GTA här. Welcome, thanks for... Vad är det för jävla lampsnubbe? Vi har en sak, och det är en jävla gaskan. Vi har inga nycklar än, så vi kan inte starta med, men vi kan fylla på bensin. Har du en gaskan? Jag har också en gaskan. Ja, den är så jävla fylld med bensin. Okej, okay, men ja, vi behöver skaffa en bil. Och det stod spawn a vehicle. Men du, spawnar vi vid olika platser? Jag vet inte, vart är du? Jag är på en bensinmack. Jag är också, alltså det ser likadant ut där vi är va. Men det kan vara olika bensinmackar, det finns flera serier nu. Okej, vad ser du på kartan? Ja, du är längst ner på kartan, jag är längst upp. Mm. Ja, du ser det. Kartan där nere. Åh, open full map! Vi kan kolla mappen! Oh shit! Öppna den. Ja, just det. Okej, du är där nere och jag är där uppe. Är du på GSP? Ja. Ja, där uppe är du. Westover. Jag är på. Jävlar! Ska vi ta oss till varandra då? Det var fan en entusiastisk mapp alltså. Okej, hur fan close jag? Ja, hur fan tar man oss? Frågan är, vi kanske ska fixa bilar liksom på vårt egna bara. Så att vi kan ta oss upp dit till varandra. Okej, så home finns. Jag har 10 000 pengar. Hey, add a roommate! Jag kan göra dig till roommate, Anne. Kan du? Ja, jag har inget hus än, men jag gör dig till roommate nu. Ja. Men du, hallå, du har 11 000 spänn. Hur gör jag det? Har jag 11 000 spänn? Ja, jag har bara 10 000. Huh. Jag verkar inte kunna göra det förrän jag har ett hus. Det verkar ju lite logiskt faktiskt. Jag tänkte, jag kan köpa en bil här nu då. Hur köper du en bil? Vad gick du in på? Jag går inte in någonstans utan jag går nämligen till en bensinmack. Då finns det... Där går man. Ja, okej. Okay. Vi köper samma tror jag. Det är nog bäst att vi gör det om vi ska åka tillsammans och så vidare. Ja. Så det inte blir olika speeds och sånt. Så en lawnmower. Alltså det är ju bara en jävla... Ja, det är en gräsklippare. Ja, jag behöver en bil att åka till jobbet, Anne. Vad kan man köra mest i stan med? En golfbil ska man köra med då. En golfbil. Vänta, hur mycket pengar hade vi? 10, du har 11, jag har 10. Okej, okay, price. Ja, men vi kan ju köpa alla de här. Har vi råd med alla de här? Nej, det har vi inte. Oj, den där kostar 75 miljoner. Ja, men alltså en sedan. En sedan? En sedan! Det klarar man inte att se sedan. En old sedan! En gammal... Det är bara länge sedan sedan. En SUV! Det finns en SUV! En SUV? Ja, för 190... För 19 500 kronor, den kan vi inte köpa än. Nej. Dollar förresten. Men jag kan köpa en Jeep. Det kan du det? Ja. Det kan du med. Vi köper en Jeep. Ja. Mm. Där. Ja, den studsar fram. Vadå despawning? Vadå? Ja, vad fan? Ja, jag satte med den då så despawnade det. Ja, det är väl det att om man går ur ett vehicle så... Ja, exakt. Det är inte mycket ljud för att vara det mest complicated engine in Roblox. Nice car kommer fram och säger till mig. Jag har precis köpt den och den står lite snett på en risig bensinmack. Så får jag så här, nice car. Jag kan inte köra den för att den har liksom fastnat. Ja, men du sitter ju i baksätet, va? Ja, jag kan inte komma rätt. Jo, nu. Så okay, ja. Då nu. Kör jag till dig, Danne. Ja, jag är på väg till dig också. Jag kör ner här. Jävlar, det är ganska gött styrningssätt ju. Ja, det är det. Men det är mörkt vägar. Också. Har du inga vägar? Alltså, jo, men ja, nästan. Jag kör motorvägen till dig nu. Ja, nu är jag på motorvägen. Jag är på Route 66. Jag kör på höger sida för säkerhetsskäl. Ja, jag kör på höger sida också för säkerhetsskäl. Det är lite spänning i vardagen, jag går över till vänster. Nu är jag hos dig. Va?
Ja, men du kör åt fel håll! Ja, fan, jag kör västerut. Du kör åt vänster ju. Jag kör västerut. Kör till dig. Jag kör tillbaka. Jag kör till samma dig. Väg. Ja, men du kan lika gärna komma hit. För det, är här, det känns som att det är här äventyret sker, så att säga. Ja, okej. Okay. Okej, okay, ja. Är det här du? Jävlar, jag bara krockar rakt in i en jävla personbil. Ja, hej. Okej, okay, hoppa in i din bil. Ja, kom in i min bil. Hej. Kommer in i span om en halv minut. Ja, skitsamma. Okej, okay, vart ska vi då? Höger eller vänster rakt fram? Eller rakt fram, va? Ja. Vi vill till den stora världen här. Okej, Kensington, det låter som en stor stad. Okej, vi vill inte till Woodbury, för det är... Nej. Nej, Woodbury är ju fan ingenting. Ah! Vad hände? Jag åkte bakåt, han stötte till mig och då började jag backa helt plötsligt. Det där jag kollade på kartan, jag hade så här kartan uppe i facet. Det går lite fort, gör det faktiskt, det går lite fort. Ja, vi vill köpa ett hus här. Ja, men... Där, det finns ett hus där, sa du, va? Det finns två, va? Så vi köper ett varsitt hus här nu. Ja, fan. Aj, fan, jag faller ut! Fall ut, ta det. Click to purchase home. Hur mycket kostar det då? Det kostar... Purchase pass? Robux. Ja, det kostar Robux. Okej, okay, men då tar jag och köper det med Robux. Ja, jag har också Robux. 30 Robux, det är fan pisspengar. Eller, vänta, buy now. Ja, buy now. Ja, det är ju två spänn i stort sett. Ja, det är typ två spänn. Du brukar säga att man hittar på väg, men det där hittar man ju i toaletten liksom. Ja, alltså, ja. Important. Jag hittar två spänn i min toalett varje dag. Okej, okay, jag har ett hus nu. Jag har också ett hus faktiskt. Jag gör dig till en house owner för mig, så add roommate. Ah, så, kan du göra det? Add roommate, vad gör man det då? Du går in på den där jävla husikonen nere i hörnet. Hus, ja, där har ett hus, ja. Och så kan du göra mig till roommate. Add roommate. Oh shit, är roommate? Roommate added, jag har inte addat någon ju. Ja, men du måste klicka in namnet där. På vid sidan av här. Ja. Damn site, så ja. Hej. Yeah. Hej, du måste klicka add också. Fan, okej, okay, vänta. Fan, du är sämst på att adda mig som roommate. Nu, added. Så, nu kan jag också komma in, va? Åh, yeah! Oh, fantastiskt! Oh. Fan, vad snyggt hus du har. Tack, jag har inte in detta själv. Hey, du har till och med klocka i ugnen. Men klockan jävlar. Klockan är 9. Det står på mikron också. Åh, oh, shit, jag satte igång den. Åh, shit, jag satte igång alla plattor. Fan. Det får inte hända, vänta. Fan, vänta, kan jag dö i det här? Jag står på den här nu. Uh-huh. Mina fötter är väldigt kalla, jag känner. Hur vanligt är det att man använder alla plattor samtidigt när man lagar mat? Ja, men det är väl vanligt om man gör världens jävla gourmet. Antagligen, vi kan lämna spisen på, tycker jag. Ja, men jag är redo att äta nu. Okay, är också... maten klar eller? Ja, det står en kastrulle på spisen. Men vi får jag har en gas, kan vi kan äta? Ja, alltså hembränt fick en ny innebörd nu. Alltså... Nej, så här får vi inte hålla på. Nej, nu måste vi fan dra till vardagsrummet här. Jag trillar in i din soffa. Men det är bra. Okay. Men det är en annan gaskan här. Vad fan, så eld upp i tusen jäveln. Kolla, det är han som har lite gigetrugg och grejer. Fan, eld upp honom i gaskan. Han vattnar mina blommor med bensin. Fan. Fan, vi stängde av dörren. Lås dörren, vad fan. Han slog ner mig. Jaha, måste man göra det? Jag tror det. Inte in. Jag försöker close the door. Så okej. Okay. Gött, nu ja, va? Det här rummet har du ingenting i. Det här är världens äckligaste rum. Det är ju bara en garderob. Var är det uppe då? En trapp. Är det här the magic happens? Och kolla vilken mysig loftvåning. Oh, det här är min säng. Det här är min. Det är såna så. Oj, kolla hur jag sover. Jag vill sova, det går inte. Det ser ut som... Fan, lyckades du... Åh, så. Varför sov man så? Varför ser det ut som att vi tänker på våra synder? Det kanske är det. Det här är inget jävla sovrum. Det här är fan inget sovrum. Jag hoppar ut genom fönstret. Nej, men du, kolla här. Det finns ju... Ah, det är en garderob där. Det går ens, kommer inte. Marcus, finns det gröna personer i garderoben? Ja, det gör det. Freddy Krueger kommer ut i garderoben. Fast han är inte grön. Oj, oj, vilka rum det finns. Kolla, din mathiss här, ser du det? Du är inne med just nu. Ja, det är mathiss där. Men här uppe också, om man är lång eller kort. Det här huset sör, du har inga grejer. Jag har bara jävligt mycket dörrar, helt enkelt. Ja, jag ligger i din säng. Ja, vänta. Jag lägger dig bredvid som... det är ju såhär gruppbön. Det här är att man har tappat allt hopp i livet liksom. Nej, men Danne, alltså, vi har ju ett jobb att göra. Och vårt jobb, det vi tjänar pengar från, det är att köra bil. Ja, vet, och vi behöver inte göra något med bil. Vi behöver bara köra runt. Vad fan är vägen ner? Här, vi kan komma ut. Där har han stått och väntat. Där har stått och väntat, ja. Men varför har bilen disponat? Det här är ditt garage. Hur spanar vi en bil i ditt garage? Det måste väl gå. Oj, här är ju källaren för ditt hus ju. Men... Öj, tvättstugan.
Ja, eller det var inte källan. Oj, jag hoppar in. Jag flög på toaletten verkligen. Ah, kan vi båda sitta på toaletten samtidigt? Alltså du jag ligger på golvet eller? Ja. Du får pissa rätt upp då som en jävla fontän. Okej, fan, vi måste skaffa en bil. Hur går man till gasbensinmacken igen? Gasbensin. You aren't able to drive Alex parked car. Vi var tvungna att parka våran car innan vi gick ut. Fan också, då måste vi springa till närmaste gasstation. Och antagligen. Shit, det är gas. Jävlar, vad gasstationen sprängs. Nej, det är vatten här. Ja, det är en vattenkanna. Det är så alla brandbilar ska kunna hämta vatten så fort de... Jävlar, det var någon som kör rakt in. Oj, shit. Ja, det... Man kör över dig. Du, vet jag fastnar i hans huv. Har du fastnat i hans huvud? Ja, eller alltså i huven. Kolla, jag sitter fast. Jag kommer inte loss. Han börjar flyga nu. Han flyger, han lyfter. What? Och jag står på som att han flyger. Jag sitter i hans bil. Han skriver sorry. Oh, jag flyger iväg och dog. What? Det är uppe i skyn verkligen. Ja. Du började där borta. Gå, kom och hämta mig. Jag är på vägen här. Ja, hey. Det är neråt, ja. Hämta mig. Du, hej, hitchhika mig. Hoppa in, vi ska tjäna pengar nu. Ja. Du, men jag vet inte om jag tjänar pengar för jag sitter i din bil. Vi backar så får du också spana en bil. Ja, du vet att de två. Riktigt stora pengarna de tjänar, de finns på gatan. Ja, alla pengar tjänar finns på gatan. Mm. Och inte i toaletten. Mm. Bodyshop, kolla, den är helt tom. Okej, fan, jag skaffar en egen bil här då. Jag tycker vi har lite mål att komma till Bordenville. Ja, men då får vi hitta dit då. För det stället tycker jag är verkligen känns som... Vad fan, är det du fan, som kör? Jag vet inte, nej. Det är någon som kallar mig för din jävel. Och så kör han krocka in i mig och skriver din jävel. Det är jävel. Okej, häng efter mig, fast inte åt det här hållet. Fan, det är någon till som har en jeep också. Okej, häng efter mig åt det här hållet. Gud vad de ska griefa. Shit också. Ja, vänta, jag råkar krocka i en lyckstolpe, jag kommer snart. Ja, oh shit, vänta. Man måste åka långsamt igenom här. Det är border control, vet. Så... Ja, det är tull. Ja, exakt. Jävlar snabbt jag åker. Ja, du kör fort. Jävlar snabbt jag åker. Jag är på Rick Astley Memorial Bridge nu. They're never gonna give you up. Never gonna let you bridge. Mm. Jag är på Highway 76. Är du på samma väg? Ja, jag ser din röv så att säga. Kan man säga. Se min röv. Ja, mekanisk. Det är inte alltid bra det där. Vänta, okej, nu kan jag booma upp igen. South Park, Harrison, Newark. Vi ska rakt fram. Förresten, får vi pengar av det här? Vi ska få det i alla fall, jag vet inte. Vi kan ju se ifall vi liksom får pengar av att köra. Ja, vi ökar pengarna. Gör det? Eller? Det är money där. 2340. Jo, exakt. Vi får pengar att köra. Oj. Det är vårt jobb. Vi ska bara köra. Jag har 2340. Ökar det för dig istället, eller? Ja. Va? Nej, alltså väldigt långsamt. Och shit, vad fan har hänt här? Ja, nu fick jag pengar. Jorden är av! Oj! Okej, ja. Men vi kan inte komma in i Bordeville om vi inte... Om det inte finns ens. Den är helt av. Men de bestämde sig för att asfaltera den sista vägen här. Den är helt... De har till och med gått med en penna. Alltså en sån här vit, du vet... Ja, längst ut i kanten. Och kolla, de har till och med gått med den där vita pennan utanför kanten här borta. Mm. De har dratt färgen längre än vad vägen Nu fick jag lön. Man får så här lön per mile. Ja. Ja, just det, där fick jag lön. Då kör vi tillbaka tycker jag. Ja. Nej, men då kör vi till helt andra sidan världen. Ja, helt andra sidan världen. Så vi ska till Westover då, det var där vi började. Absolut. Nej, vi ska till den där ön på sidan där. Jag ska se om jag kan läsa kartan under tiden jag kör. Vi ska till Cape Henlopen State Park. Ja, okej. Okay. Ja, hela vägen dit är raka vägen. Ja, absolut. Om tjänar man pengar per mile. Ja. Fattar du om vi köper en bil som går i 200? Jävlar. Då kommer vi tjäna pengar fort alltså. Då kan vi köra pengar. Motorvägen fram och tillbaka. Ja, hur farmar man i de här spelen? Ja, det är motorväg som gäller va? Ja. Snabbare och snabbare bilar. Snabbare och snabbare bilar på motorvägen. Mm. Nu är vi på Kensington Lock här. Mm. Gud, jag har tjänat 1000 spänn nu, eller $1000 på senaste. Här står det drive slow. Det skiter vi. Ja. Vad fan ska vi göra det för? Det är vårt jobb ju. Ja, det var ett jobb att köra snabbt. Drive slow, vadå? Varning, lekande barn eller vadå? Det är inga barn här. Jag tänkte att det skulle vara tull, men det var inte tull på vägen tillbaka. Nej, jag hade förstått om det var i bostadsrådet. Då kan det dyka upp en skydd så här. Ja. Nej, nu är vi på det här Cape Henlopen. Ja, det här är, nu åker vi under vattnet här för att komma dit. Mm, det är lite Öresundsbro-känsla nu. Ja. Det är tunnel menar jag. Ja, det är bro-känsla. Bro under vattnet. Jag byggde en jävligt fräsch bro. Jävlar, vad gött ställe. Här borta kommer vi kunna ha världens semester. För det var ju det vi skulle ha vacation. Här ska vi ha. Oj. För att vägen slutar 2 centimeter. Det var gött efter. Att jag
Jag brukar alltid missa avfarten. Okej, okay, här... Oh shit! Ah! Oh shit! Nej! Pappa, det som inte fick hända händer. Fan, kan du lyfta bilen därifrån? Kan man kanske göra en liten jump? Det var faktiskt en stoppskylt där. Oj, nu flög jag också. Okej, okay, vet du vad? Du kan få in i min bil om du känner dig osäker. Flip, kolla, så. Oh, ska vi se, park car. Så, nu kommer inte du spana. Marcus, vad fint faktiskt. Ja, studsa bil efteråt liksom. Okej, okay, parka in car här. Och nu, Danne. Nej, den disponar ju. Du får måste parka den. Det har jag parkerat. Du klickar ner i hörnet där, park car. Det är en nyckel, en bilnyckel. Vart? Hoppa in i bilen. Ja, in i bilen. Ja, så här du är just nu. Mm. Det här är mitt i skogen. Det här är mitt i öknen, är du? Nej, det står på kartan att det är en skog. Kan du inte läsa kartan? Nej, men däremot ska jag se väldigt, väldigt bra. Och det står att det är State Park här. Ja. Jag själv tycker inte att det är så jävla mycket park, men... Jag vet inte, finns det sevärdheter där kanske i sanden någonstans? Ja, någonstans. Något sandslott som någon... Tänk på att du kan springa med R. Just och det gör det. Att man inte kan gå sidan under tiden man springer. Nej, men man kan skifta med musen fortfarande. Okej, här ser det ut som det ska vara någonting. Men det är det inte. Det gick från ett bilspel till hur länge kan du överleva i öknen med bara motorolja. Exakt, fast ja. Du kommer ändå tro att du är i skogen. Så vi drar hem igen. Ja, för jag kommer inte överleva så jävla länge här i öknen med motorolja. Och om vi läser också chatten för ett tag sedan så märkte vi också att det är folk som letar efter oss. Aha. Det var Emil letar efter oss. Okej, varför är det alltså, är det bara för att... Det är bara för att vi är vi. Det, okay. De är paparazzis. Okay. Jag har lyckats parkera bilen för att den här bilen klarar inte av att köra upp på 1 centimeter. Ja, men du har parked car ju. Oj, du kan inte ha i bromsen. Han bromsen har ju max och försöker köra iväg. Försöker köra iväg och bara, jag har fastnat i öra. Kan du hjälpa mig? Lossa på parkeringsbromsen liksom. Okej. Okay. Skitbilligt att åka. Åh, jävla rondell! Oh shit! Ja! Okej, det gick bra tror jag. Okej. Oh shit. Jävla rondell, ja, okej. Okay. Jävla mycket skyltar var på samma ställe där. Ja. Okej, okay, det är lugnt. Vi klarar rondellen. Åk i 90 miles per hour igen. Jag kör. Jag vill prova, beroende på hur mycket vi har tjänat nu. Fan, vi skulle ha köpt en bättre bil alltså. Vi skulle ha köpt en billigare bil för att sedan tjäna upp pengar till en bättre bil. Ja, exakt. För jag har 6 000 nu. Jag har bara 4 000. Ja, men det är för att... Nej, folk har gått in på grund av att jag är inne här. Och man tjänar $500 varje gång man bjuder in någon. Rent tekniskt, om vi ska vara helt ärliga, så vi tjänar pengar av att köra bil och att folk vill köra bil nära oss. Men fan, you have been fined for speeding. What? Fick jag böter? Du fick böter där. Vi kör det här pitstoppet här. Vänta, speeding? Vadå? Hur mycket bensin har vi? Vi har fullt med bensin. Ja, jag har jävligt mycket bensin. F. Choose a fuel grade. Kan vi välja här etanol, diesel, bensin, alla? Nej, om inte regular är etanol och plus är diesel. Och ja, det vill vi inte. Premium måste vara elbil. Men det här var inte bra. Nej, det har jag fått en bot nu? Hur kan jag... Jag tänker gå in i bodyshop. Du kan ta och lösa ditt polisproblem under tiden. Nej, jag har inte sett en snut. Jag fick bara böter av ingen alls. Det var som att jag fick en flaskpost. Helt liksom opersonligt eller någonting. Kolla där på min nummer, förlåt nu. Vad sa du? Det står, oh baby. Den sista går i 140. Ja, ah, Diablo. Diablo, den kostar $750,000. Fan alltså. Danne, jag tror att det är så här. Vi kan nog inte bara tjäna pengar på att köra gatan. Vi måste skaffa ett jobb. Det är det man ska också. Ja, vi måste skaffa ett jobb. Men då, det vill jag ju. Ja, fan vad coolt om man kan tjäna pengar på att jobba och att på att köra. Ja, det hoppas jag kan. Det finns en pengaraffär här. Du, hallå förresten. Mm. Det var en Jeep vi köpte va? Ja. Ja, precis. För då står det så här. Det står dollar per mile 198. Oh, man tjänar mer pengar per mile också. Mm. Fan, vet jag måste kolla det också. Diablo, då tjänar du fan nästan $1,000. $876 per mile. Och den åker snabbare också. Ja, det är den. Den vill vi ju ha. Alltså Diablo, det är ju drömbilen. Den är grön och allting. Men, Danne. Ja? Det finns en butik här som säljer pengar. Okej.
Som man köper för pengar då. Ja, exakt. Du kan köpa 500 000 för 1400 Robux. Vart är den någonstans? Är det... det finns här bredvid. Ja, jag ska parkera min bil. Det är värsta parten här nu. Alla visar upp sina gas cans. Liksom. Tja. Tja. Ingen fest utan Danne. Kolla här. Du kan köpa credit store. Vi kan köpa en SUV för 70 Robux. Så istället för att tjäna pengar så kan vi ta köpa pengar. Men, 100 000 kostar 280. Det här är pay to win alltså. Det här är så jävla pay to win det kan bli. Nej, jag väntade på att ett men skulle komma där. Men eftersom vi ändå har massa Robux så vänta, vilken bil vill vi ha? För vi kan ju bara köpa pengar och sen kan vi skaffa ett jobb för att få en ännu bättre bil. För vi har ju möjligheter liksom. Vi kan köpa bilar och skaffa jobb. Det här är liksom bara en förtur in i liksom arbetslivet så att exakt. Säga. Vilken bil vill vi ha då? Jag vill typ ha en sån här Mustang-grej eller någonting. Båda de exakt likadana, Camaro och Mustang. Alltså jag har hur mycket Robux som helst på grund av den här olyckan. Hur mycket Robux har du? 25 000. 25 000? Ja, men det är liksom... Ja. På grund av olyckan. På grund av olyckan. Det är inte... Det var, jag är helt omedveten så har det har kommit in Robux. Varje dag, varje natt har du fått Robux. Ja. Jag har 5000 då. Så även jag hade kunnat köpa den bästa bilen. Har du 5000? Jag har 5000 i Robux. Jaha, men så mycket ska vi inte wasta, eller? Nej, det är fan inte på ett sådär jävla skitspel. Nej. Men vi vill köra den där Diablon. Ska jag köpa den? Ja, köp Diablon, Danne. Men jag har inte, det räcker inte, jag måste köpa mer. Ja, du måste köpa mer. Alltså bara köp mer. Du måste köpa flera hundra lappar. 100 lappar. Nu kommer det in 100 lappar. Det var någonting med 700. Nu är du rikast hos Örven. Det rinner in pengar. Det rinner in pengar, du är så jävla rik nu. Det sprutar pengar ur mina armhålor. Nu ska vi köpa bil här, Marcus. Kom här nu. Det här är sånt här man får inte se sånt här så ofta. Okej, Diablo. Ja, köp en jävla Diablo. Alltså Marcus, den här bilen, den är så jävla snabb. Och man får 876 dollar. Ja, du kommer tjäna gäng de här pengarna på nolltid. Nej, jag kommer inte göra det.